Kom Frodo, jag vill prata med dig. Du tror du är så jävla smart, va? Du tror du kan få oss att gå vart fan du vill. Frodo, kolla. Det är platt och hög i väggen. Glorias, en idiot. Här är du. Titta. Här är dumme. Glorias död. Vad fan? Du har sten ju. Vad fan? Jag trodde den skulle vara plast. Kan ta, titta. Va? Den lyser. Nej men titta. Nu ska vi se vad det står. Du måste vara helt jävla dum i huvudet om du tror du kan ta dig in här. Låter som en gåta. Ja men så här har jag sett på TV, vet du. Det är bara att trycka här, vet du. Och så sjunger man någonting. Bä, vita lam, har du någon nudel? Ja, ja. Något modernare kanske. Vill ha dig i mörkret hos mig. Tiden den stannar när vi rör vid varandra. Men för helvete, nu jävlar! Vad är för fan? Jävla skit då. Du är för dålig för att kasta sten. Vänta lite nu. Fattar. Det var fan skitsnack. Så om du skulle fatta det här, du är inte ladd med huvudet då. Fan vad det var mörkt. Sådär. Där var det ju... Fan vad stort det är. Hallå? Är det någon hemma? Jag ville ju inte göra det, jag var ju lite, jag förstod inte. Jag visste ju inte vad som var bra. Det är tur att jag är i alla fall. Du är snäll mot mig. Nu fortsätter vi. Åh jävlar. Jag var ännu mörkare här nere. Det är bara att fortsätta antar jag. Ja, jag har ficklampan. Du har ju mycket. Ja.